Kan du inleda med att sammanfatta fjolåret? Ja, om jag ska sammanfatta 2015 så vill jag särskilt lyfta fram tre huvudområden. För det första så lyckades vi förvärva 5 verksamheter och dessutom ha en stark organisk tillväxt. Och det här resulterade ju i att vi kunde nå vårt första omsättningsmål i höstas om 100 miljoner kronor. För det andra så har vi nu också renodlat Orasolv mer genom att försälja Preventum. Och det gör att vi nu helt kan fokusera på att bygga en av Sveriges främsta tandvårdskedjor. Och för det tredje så är vi ju stärkta av en väldigt lyckad nyemission i våras. Vilka faktorer är enligt er avgörande framöver för att ni ska nå målsättningen om en EBITDA-marginal om 15% på kliniknivå? Man kan nog enkelt säga att det är 2 avgörande faktorer. 1. I januari 2015 så förvärvade vi WeSmile, en fin klinik i centrala Malmö, men som hade dragits med stora ekonomiska problem. WeSmile har varit en stor utmaning för oss under 2015. En helt avgörande faktor för att nå våra lönsamhetsmål är att vända WeSmile från förlust till vinst. Nummer 2, det är att våra befintliga kliniker, de övriga klinikerna, fortsätter arbeta med den organiska tillväxten. Och det är ju syfte för att utveckla kapacitetsutnyttjandet. Ni valde i Q4 att renodla verksamheten och avyttra Preventum Partner AB. Kan du berätta om transaktionen och motiveringen bakom? När vi gjorde vår lilla omstart 2012 i Orasolv så hade ju Preventum en stor betydelse för vår verksamhet. Både när det gäller nätverken i tandvården och kompetensmässigt. Under de här åren så har vi byggt in det här i Orasolv Clinics. Av den anledningen så spelade Preventum sin roll i Orasolv. Och dessutom så fick vi ju 9 miljoner vid försäljningen. Samtidigt expanderade ni under fjolåret med flera förvärv. Hur har dessa utvecklats och integrerats i övriga verksamheten? Under 2015 så förvärvade vi 5 verksamheter. 3 utav de verksamheterna var förtätningsförvärv och 2 var nya kliniker. Och utav de här 5 förvärven så har 4 integrerats helt enligt plan. Och det femte är WeSmile och där tog det längre tid än vad vi hade räknat med. Avslutningsvis, kan du beskriva vart ni står idag och hur du ser bolaget utvecklas kommande år? Vi har ju kämpat de sista åren med att försöka få en stabil grund och det tycker jag absolut att vi har idag. Vi har en bra verksamhet, vi har ett bra koncept och vi har kompetenta medarbetare. Och förutom det så har vi också en stark balansräkning och en bra pipeline med människor och kliniker som vill samarbeta med oss. Så utvecklingen det är ju att vara i den här tandvårdsmarknaden och att bli en av de främsta aktörerna när det gäller klinikkedjor. Och också att utveckla vårt klinikkoncept.